Idag så ska vi åka jetski. Alltså jag är så excited. Alltså jag har aldrig åkt jetski i mitt liv. Och det ska bli sjukt. För att vi ska åka till en ö som ligger 2,5 timme ut. Alltså det kommer vara bara ocean. Alltså vi pratar om hajar, valar. Jag vet inte, sälar kanske. Jag vet inte fan vad som är där ute. Men alltså det är helt sjukt. Alltså jag får panik. Jag har lite anxiety. Jag hade det igår. Hade jag tryck över bröstet. Och jag tror att det är för att jag är lite så här rädd. Men alltså jag är så excited. Och vi ska snart plocka upp min kompis, hennes pojkvän. För de kom hit från Arizona. Så vi bokade den här resan. Eller resan. Vi bokade den här trippen. Nej, alltså jag är så jävla excited. Alltså jag kommer typ skita ner mig. Alltså det är sjukt. Okej, ja. Men ni kommer fänga mig i alla fall. Så att det blir bra. Sanna, hur känner du dig? Håller du på att bajsa ner dig? Det har jag redan gjort. Åh, oh, mysigt. Alltså, tänkte... Inte i vattnet. Nej, usch. Oj, kolla här, vad mysigt. Vad fint. Oss också. Vlogga kanske också får lite viewers. Ja. Kan du tagga mig eller? Look how cozy you are. No, we just want to do this. Oh, this is so pretty. Alltså gud vad fint det är. Och jävla. De gick nog bort. Fan, de lämnade oss. Vad vackert. Ser ni Titanic där borta? Titanic. So Brian's only gonna need to see whoever made the reservation. Everybody else can go ahead and start getting fitted for wetsuits. It's about to get on. You like it, babe? We're liking it. Fan vad härligt. Alltså det här är det bästa jag har gjort. Handlägger. Woof! Baby, it's going fast. Alltså så jävla härligt det är också. Livet. Snygg style, Sanna. You like it. Thank you.
Ja, jag ger nog 5 av 5 också. Ja, det kommer nog göra om det igen, men för att det är sjukt tungt att åka 2,5 timme på en jetski. Men det är kul, och snart ska vi åka tillbaka. Babe, I put it there. Giddy up. They just chill in there. Baby, don't go too close, don't go too close. I'm scared. Baby, they're gonna jump. Oh, baby. A little bit frenzy.